Så se mina egna ögon. Falcon 9 is in startup. 58, 57. Nu är det... FTS is armed for launch. Armed for launch. 50 sekunder, Vincent. Now the FTS, the flight termination system, has been armed. Dragon, SpaceX, go for launch. SpaceX, Dragon, we're going for launch. Looks like a scandal. Nu blir det lite bumpy road. 30 sekunder. Oj. Jag höjer lite. 20 sekunder visst. 19, 18. Stage 1 takes pressing for flight. T-minus 15 seconds. 15 sekunder. 200 kilometer i timmen, Vincent. 300 kilometer i timmen. 400 kilometer i timmen. 500 kilometer i timmen. Där sitter två människor längst upp, Vincent. 700 kilometer i timmen. Vi kommer se när de kommer till rymden. 800 kilometer i timmen. Max Q. Ja, de följer efter. De filmar från marken. Från marken? Ja, nu är det max kraft på. När de går upp i rymden då? Ja, snart 1000 kilometer i timmen. Nu är det mest tryck på raketen. 1000 kilometer i timmen. Nu är de på 10 mils höjd. 12, 13 tusen. Eller på en mil menar jag. 1,5 mil. Oj. And we heard that one Bravo call out. That's just the second abort zone that they're in. They'll continue to be on. Nu är de snart på 2000 kilometer i timmen. 2000 kilometer i timmen. Vet inte. På 2 mils höjd. 20 kilometer. Hur kan man se så? De har så bra kameror. Already moving at over 1500 miles per hour. Där är de. 3000 kilometer i timmen. Nu ska de landa med dem där också. 4000 kilometer i timmen. Kolla. De börjar lämna jorden, Vincent. Det är Nikon, 5000 kilometer i timmen. Nu är de på 6 mils höjd. We heard we're throttling down the Merlin engines on the first stage. Nu ska de släppa dela på raketen här. And we have Miko. Nu, oj, kolla, nu åker den. Den där ska landa på jorden sen. Komma tillbaka. Är det där? Det är live i rymden. Vad är det? Nu är de på 10 mils höjd. Åker de vidare? De har rakt upp. Åker de vidare? Där sitter de live. Åker de vidare? De åker vidare. So they're going to continue on to the power. De rör på armen. Ser de en glöd i motorn här? Ska de komma tillbaka? De får åka tillbaka sen ifrån rymdstationen. Kan man ställa raketer där? Ja, man kan, man parkerar raketerna på rymdstationen. Looking good though, getting good call outs, nominal proposal. 7000 kilometer i timmen. On that second stage, Bob and Doug continuing to make their way into orbit. De är på 14 mils höjd. Det är som åka till farmor och farfar snart två gånger. Rakt upp.
acquisition of signal, Bermuda. SpaceX Dragon, nominal trajectory. Nominal trajectory, så kan man skjuta igen Mira-keten? Vad sa du? Går det att skjuta igen Mira-keten? Ja, fast den skyddar dem om det skulle bli någon läckage och sånt där. Du vet den där grejen som ramlar bort nyss, den ska du se landa snart, ska du se. Den kommer landa. Det har varit massa plast i den motorn liksom... Så det, de sitter på den där, de sitter lite längre fram på den där motorn. Snart 10 000 km i timmen. 9 000 km i timmen. Already almost 200 miles down. Nu ska du se landningen av den där. Nu kommer, kolla, det kommer den som de som försvann. Den håller på att landa tillbaka. Den ena delen av raketen kommer tillbaka. Den ja. Den har en sån här fener som den styr. Och så använder den raket. Så det kommer så här, pssht, så här, lite rök så att den kan styra i luften där. Så den till höger är den delen av raketen som landar. Och den till vänster är ju 10 000 km i timmen. Nu ska landa i havet nu visar den där raketen. Sen kommer de hämta den sen. Ja, de kan återanvända den där delen av raketen och skjuta upp den igen, samma del. Men hur ska de få upp den i vattnet? Ja, den landar på en båt snart. Men hur vet de var den ska landa? Ja, den styr till rätt ställe. Är det någon som sitter och styr? Ja, den styr själv, tror jag. Du ser att det är sträck där. När den kommer till den svarta punkten, då kommer den tända en raket på höger sida. På raketen. Det är det där hålet där också som raketen satt på. Det kan vi se här. Ser du? Pssst, den pyser. Ser du? Den styr där liksom. Den använder små jetmotorer så den kan... styra på ett ställe. Snart tänder den sina... Och så landar den på nästa... Men 20 mil upp i rymden. Nu kommer de att separera en gång till också så att det bara blir rymdkapseln kvar sen. Det är liksom tre delar. Den här är på väg att landa nu. Kolla här, nu kommer snart tända eld på höger bilden. Liksom. Den där med som ser ut som två våfflor, ser du? Ja, men det är kollapsht. Den skjuter ut liksom rök så att de... Ja, nu kolla här nu till höger där. Nu, bra, kolla, nu tänder den raketen. Nu bromsar den så att den inte ska komma för fort. Ser du lågan där? Stängs den av sen när den landar? Ja, så astronauterna är i den till vänster. Och den raketen är ju den som landar på jorden till höger. Så det är två saker samtidigt. Nu bromsar den som bara den. Så att den inte går ner för fort. Och där sitter de i den andra delen av raketen. Ja, jag gillar att du behöver se den här lite high-tech. Du är low-tech. Kolla, nu svänger den lite höger. Oj, 20 000 km i timmen. Such a cool view on your left screen, seeing Bob and Doug on Dragon. Right now you can see the displays that they are seeing right now themselves. De ser att de astronauter sitter och tittar på deras skärmar där så att de ser vart de är. Snart ska jag landa. Oj, nu försvann bilden. Det brukar bli så när den landar, men det kommer nog snart. Där kommer bilden tillbaka. Sen ska de stänga av den där motorn också, den där på andra här, ska jag säga. Ska de landa på samma båt? Nej, den ena delen ska landa. Kolla här nu vad som händer. Men den andra då? Tillbaka med bilden då.
digital landing layer. Får vi inte se den, han kanske har tappat... Corona. Där, nu kommer den! Det var den som var i rymden nyss, kolla här. Ja, den båten, ska landa där. De tappar bilden från raketen. Nu kommer den snart. Det är en båt på havet där. Nej, nu försvann den. Se om den kommer tillbaka. Wait for confirmation of that landing shortly here. Där! Den landade. And there you can see on your screen. Se, där är raketen. Falcon 9 has landed. Det var den som de satt ovanpå. To carry humans to orbit, so very exciting for us. And den kom tillbaka. As you can see on your bright screen, Bob and Doug are still making their way to their targeted orbit. Someone need a recovery one. So exciting today. Det går bra med människorna, Vincent. Alright, we did hear again that call out. Så nu har de stängt av motorn. Nu ska de deploya så åker de iväg med den här lilla kapseln som är överst. På nästa svarta plupp. Oj, kolla en drake som flyger. Så kolla. De har med ett djur. A little bit about what exactly that is that they brought up with them. De flyger runt och visar att det är, kolla här, det är tyngdlösa nu, visat. Det är som att simma i vatten. Before separation, before dragging separation from the second stage, they do make sure. Så de knäpper av bälten nu så flyger de iväg. Vi separate. That's right, the upper stage does small attitude maneuver using cold gas. Det är solen, visat, och jorden är till vänster där. Snart blir en deploy. So we do expect that separation to occur in about a minute from now. Ja, nu kommer de dela sig där också så att de här astronauterna åker iväg och det andra lämnar dem efter sig. Det är som att det är liksom motorn där. Så har de en till motor på. Mm, en liten motor på själva lilla kapseln. Ja. Ska man tre motorer? Vad coolt, pappa. 200 kilometer over planet Earth. Det är som en pussel, ja. Det är en tre delar. Så nu är den tredjedelen som lossar nu här. När de kommer till den svarta punkten där, liksom. Då kommer de flyga iväg själva där. Oj, inte han fast den med sina fötter. Den andra. Standing by for separation. Nu ska de dela sig här. Kolla här nu. It sounds like we had an expected LOS loss of signal with one of the ground stations. Där ska de dela på sig. Blir någon bild. Där, kolla. Nu glider den bort den delen. Det är de som åker mot rymdstationen, ja. And there's that call out. Dragon is now officially making its way to the international space station. Nu åker den här vita åker mot rymdstationen. Hur vet den när den åker dit? Ja, de styr dit. Där är de. Standing by. Dragon, chief engineer on Dragon to ground. Bob Doug, on behalf of the entire launch team, thanks for flying with Falcon 9 today. We hope you enjoyed the ride and wish you a great mission. Thanks, Baba. Congratulations to you and the FN team for the first time. Tack så mycket, Levis. Lägg dig och borsta, va? Kom, så går vi stoppa om, Levis. Du får krama, Levis. Jag vill se det sista imorgon. Ser du jorden, Levis? Det händer direkt live nu. Kan man se jorden när den snurrar i rymden? Ja, du ser att de flyger över jorden nu. Det ser väldigt molnigt ut. De pratar med dem. Mm, de pratar med jorden genom. Varför kan radion hålla så långt? Ja. Då får man skicka radiosignalerna med ljusets hastighet. Jag har en kamera i den där. De har kamera där också.